Tjena. Nej. Nu har jag varit i köpklass igen. Sandwich. Oj. Jag har inte så jävla, jag har inte så mycket emot klass. Helvete. Så nu ska vi börja äta upp den här jävla klassen. Så. Glöm inte att tömma upp videon. Glöm inte att tömma upp videon nu. Den här serien kommer heta Juliusnåtling testarklass. Julius testarklass, den här videon. Kommer den här videon heta jag rest. Fan. Jag gjorde en videon igår, men jag tänkte nej. Jag tänkte jag kommer göra den, jag gör den här videon istället. Laggar eller? Ja. Det är jävla suveränt. Det är inte jag som är skakig, det är bilder. Det är kameran som är lite halvlaggig. Kallt som fan. Men om tycker om ni inte är så jävla sugna på klass. Då tycker jag ni ska köpa sån här sandwich heter det, som ni kan köpa. För de här är inte så jävla mättande. Men kanske ska jag äta med det. Jag gjorde testaren ska ut och nu testar en sandwich. Jag såg mig inte. Vad är det för jävla pröv? Nej. Jag vet inte. Jag undrar varför det inte kommer upp någon video. För jag har inte haft tid alltså. För att jag har varit hos min pappa, jag har varit hos tandläkare, jag har varit hos klipp nu om ni inte har redan sett det. Jag får aldrig vara i fri här i berget heller. Så att, för nu jävlar kommer upp till din förrän jag. Ja. Så nu vet jag varför det inte kommer upp någon video. Och för jag har inte haft någon stor lust för just nu. Men kommer upp den här videon så kommer det upp fler. Ni får också tänka på. Jag kan inte lägga upp för mycket videos för att en GoPro, en vattentätt GoPro, då hade jag kunnat filma vad fan som helst. Men jag kommer få en filmning snart. Om du vill se när jag är ute och kör filmen. Då ska jag fan filmerna. Glöm inte upp med den här videon. Och sen skriv en kommentar eller en kommentar om du vill se. När jag får min fyrhjuling. Trehjuling kan vika. Så ska jag försöka filma så jävla mycket det bara går. Så ni får se. Och så får ni för fan skriva kläm och skriva en kommentar. Ner i kommentarsfältet om du vill se en sån video. Så bitchen.
Nu är den här videon färdig, så glöm inte att tumma upp och prenumerera om ni inte vill göra det redan. Och skriv en kommentar ner om ni vill se en fyringsvideo när jag kör en fyring. Så syns vi i nästa video. Hej då.